Ja, tjena, tjena. Idag ska vi reagera på den här jävla grabben som ska trycka i sig lite... Okej, vi är 6 sekunder in i videon och grabben håller på att strypa sig själv med en jävla kyckling. Kan du sluta tafsa på kyckling? Tjå allihopa, välkomna till en annan mukbang-video. Idag jag ska äta kyckling, hamburgare. Idag jag ska äta kyckling, burgare, bargare. Burgare. Kofisi, kofisi. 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 Okej. Första gången jag äter kofisi. Kofisi. Kyckling kofisi. Ja, ha, ha, ha. Vad fan. Jag är jättehungrig. Wow. Ta det lite chill. What the fuck? Wow. Skriv i kommentarerna om ni vill att jag ska göra längre videos där jag reagerar på folk.